Sink. Thank you.
Spelar de basket på den sköts, eller? Det är så kul att se dem utveckla sig. Flickorna igår, spelade igår. Dynamit, dynamit. Men det har några av dem spelat ihop väldigt mycket. Yeah.
Så längden är inte avgörande. Längden är inte avgörande. Jag hade också kunnat spela basket alltså. Absolut. Fan. När jag spelade utomlands fick jag möta en tjej som var halva min stor. Hon var den bästa spelaren jag mött. Det var ju omöjligt att stoppa henne. Hon var så snabb. Vilket misstag jag har gjort. Aldrig för sent. Thank you.
sitter där bredvid honom. Sätt dig. Men här finns ingen stor kvinna. Kolla på vem hon spelar. Kom hit, hon spelar här. Jag sitter där inne. Sitter där inne, snabbt. Thank you.
Går du? Ingen fara. Det är någonting i dricksvattnet du skriver. Ska flytta dit. Kanske också blir lång. Jag tror inte vattnet funkar så. Yeah!
18-28. 18-28. Sista perioden. Vad sa du? Självklart. Dynamitlag. Det är dynamitlag. Yeah.
Bra jobbat, Stella!